Körü verecek. Yo. Hava gel, hava gel, hava gel. Gel bu. The blood trolls are scattered, but we must find the source of the rot and destroy. Peki. Tıtı, bak test. Ja, det blir nog det. Jo, men jag sparar nog på krutet förhoppningsvis. Fuck, vad är en shant det där? Backe, backe. Vi. Oh yeah, döda inte. Ja. Det var fan efterblivet gjort. Skjut lite. Skippa. Ja, lite så. Nu får vi ta timer och allting. Ge mig 5 sekunder typ. Eller säg till innan du. Ja. Bloodlust. Skriv det. Skriv det. Luck.
Ja, definitivt. Jag är rädd. Come on, han har 30 kdps. Ja. Fantast. Nej, fan var. Ja, det kommer aldrig gå det. Stunna tiden. Vad har du gjort? Det var ju fel. Ja, gör det. Ja. Fan! Vad jag laggar alltså. Det är sjukt. Tänk på att det är bursting också, så det är, vi går in med massa bursting i den här. Ja, kan nästa, vi måste nästan ta större pax va? Ja. Det är inte fort, du vet. Dock. Ja. Vilken? Nej, det är bara att alla... Alla tar stryk. Det är en AOE-bild. Backar och backar. Jävla idiotiskt gäng. Inget för långt på. Ja, okej. Ta en till. Vad länge sedan jag körde en Kia, alltså jag känner mig jävligt seg. Ja. Pulla med va?
Om vi ska göra den här i tid. Kommer... Ja, det är mycket vi inte kan stanna nu. Ja, så. Fuck! Jag råkar använda min... jag behöver på bossen sen. Ja, vi måste ha den. Ska jag göra det i tid? Vet. Ser du, vi är inte nära på dö här. Så länge det inte är någon sån spindel i, så kan man göra stora pack sig. Tänk på att det är bursting. Tänk på att det är bursting. Ja. Ja. Akta där, råttan. Rogen läst. Ja, nu är det tajer där. Jo, en jobbig tajer. Aj, fan. Jag ska inte köra kills nu egentligen. Jag får fryslag hela tiden. Okej. Okay. Nej. Tror jag. Ja, just. Ja, det är sågat. Akta! Don't. Ja. Oh. Ja. Tror jag. Men du vet, det är ju inte Forte nu. Är det ändå bra att vara här, du vet? Är inte det på 40 weeks? Ah, skitsamma. Jag tar blå. Först. Ja. Låt han kasta lite längre. Det är sån jävla kast i. Den, alltså ingen interrupt på den såklart. Det är dumt. Ja. Blå. Där kan jag fan. Jag fattar inte varför healen inte tar den. Den är ju pissenkel. Allt i mitt. Låt mig bara... yes! Nej, kör. BL, skriv det. Så han inte efterbliven och... Nej, vänta på första...
Nu tog jag henne. Smart. När vi ska springa. ...54k, ja. Helt... Jag kommer tappa nu dock, men... Vi kommer få minst 3 tantrums. Nej. Nej, ja, det gör de. Fick fan alla det. Du börjar tänka över. Ta inte dem, jag tar dem. Ja, nu får jag DC. Nej. Vi måste döda alla. Spring. Är ni seriösa? De dödar ju inte. Spring bara på tix nu. Ja, nu dör vi. Det är bara döda bossen. Alltså. Kajta bara. Så länge folk inte fuckar upp. Nej, 14 minuter. Kom. Det börjar ju typ 6 minuter på bossarna. Ja, sista bossen är länge. Ja, just det, vi har ju klärat lite. Alla måste äta här nu. What manner of creature is this? It must not be allowed to reach this surface. Destroy it now. Nu står han där. Jag blir retardet. Jag tar den ensamma svampen. Ja.
står i hans shit där. Nice. Jag tar en svamp här, tror jag. Jag kan inte... Nej, men det är bara de kvar. Ja, ingen tar det. Jag har törtlar den. Fan! Fryslag! Ja, det löste sig. Han dit. Helvete, jag ska inte göra kis nu alltså. Tvär dog han. Japp. Ja. Ja, akta nu, han har inget liv. Jag tar första defiler. Nej, jag stunnar han nu. Tog den. Ja, nu är det han. Fuck, jag kör inte det. Ja, han är retarded dealen på riktigt. Du behöver min DPS på... Tempo burst. Ja. Yep. Gå. Ta, vi kan ta upp. Jag sitter fast den här jävlan. Ja. Akta så att vi tar den jävla snorken. Akta, ja men... Fuck. Kan du ställa dem? Nej, det går inte, jag fattar det. Ja, så går det. Dog han. Klart. Ja, skitsamma. Ja, vi tar bara... Snek, man. Ja.
Kan du ta den stora och sneken samtidigt sen? Rätt att spara kommet. Ja. Stå bara på sneken, skit gärna. Jag ska bara spela klart. 10 minuter. Ja. Nej. Han måste resa också innan. Fuck, jag åkte ner. Ja. Prislag. Kul på den här. Ja. Han undrar väl om... Ja. Ja. Stort healen efter byet. Stanna, jag kommer ta en... Den spawnar han snart, eller? Jävla enkelt, hur lyckas vi med den här fiskgruppen? Har han spawnat? Nej. Bakom dig, bakom dig. Easy. Tempel. Ja, 35 overall. Fan. Bara för att jag får ta en jävla fit enchanted. Han har sket i de healer. Han försökte inte ens. Jag fattar inte. Alltså det är så enkelt. Det är ju ingen skada idag.